Jag har hittat Malin Ros här, vår Expressen-utsända som ska få gå in i kyrkan. Hur känns det? Ja, men det är ju lite pirrigt, jag känner det. Jag har ju träffat de flesta kungliga på jobbet genom åren i olika evenemang och saker. Men det har suttit så här nära, precis mitt i smeten. Det känns lite pirrigt, men roligt. Vad kan gå fel? Vad kan gå fel? Jag undrar bara vad som kan gå rätt. Det känns ju så, barndop är ju någonting speciellt. Det är ju så himla härligt. Och nu kommer ju alla de här små kusinerna, Estelle och Leonor, Nicolas och Oscar. Så att det känns som att det kan bara gå rätt. Man vill ju att det ska bli lite stimmigt och stojigt där inne, känner jag. Det har ju blivit det på de andra dopen också. Så precis, att, jag hoppas att Leonor levererar. Det kan mycket väl bli så. Mm, jag hoppas det. Och Estelle kanske. Ja, så får vi se liksom hur den här lilla Alexander den lille, store, hur han sköter sig i kyrkan. Hans pappa Carl Philip skrek ju på sitt eget barndop då för några år sedan. Så vi får se här hur han, vi har inte sett så mycket av honom heller. Så att det ska bli spännande att se hur han uppför sig i kyrkan. Det kommer säkert gå bra. Det tror jag säkert. Antje Jackelén känns ju också ganska rutinerad. Ja, precis. Hon gick ju förbi här precis. Hon är ju himla härlig. Jag tror att hon kommer säkert komma bort hit och ge en intervju också till oss alldeles strax. Ja, vi ska försöka ropa hit den om en liten stund. Mm. Men vad ser du mest fram emot? Nej, men det blir ju spännande tycker jag, framförallt att se lille Alexander. Sen är det ju, tycker jag, att det är så jäkla spännande med Sofias släktingar. Man tänker på det nu, Alexander till exempel, han föds in i det här blåa blodiga på något sätt. Han kommer inte som jag då behöva sitta panik i googla förmiddags direkt och jackett och sådana saker. Men däremot så är det ju inte intressant med Sofias släkt nu då, från lilla Kåtilla i Älvdalen som kommer hit, som för några år sedan, säg 3, 4, 5 år sedan, var en helt vanlig familj. Nu är det de som sitter på bänkraderna längst fram på ett kungligt dop. Ja, det är ju så himla spännande. Ja, så Sofias systrar, nu är ju den ena också då fadder här, så att det ska bli jättespännande att se dem tycker jag.